Tjena, välkomna till ett nytt test av snusvideo. Den här heter L-Y-F-T. Får se. iSchool Slim. Strong, så hur många den här innehåller. 16,8 är det i denna. Så där, jag kommer inte känna något toant i alla fall. Så gör vi den. Så ser prillan ut. Plattar vi till den bara lite grann. Ja, ni. Det var fan inte stark denna, kan jag säga. Det var fruktansvärt god i alla fall. Inte stark. Jag känner fan ingenting. Nej, den var fan inte stark denna. Det var den, alltså på riktigt, den ser jag så stark, men det var den inte, helt jävligt ärligt. Men som sagt, du som skrev att jag inte ska snusa, du kan dra åt helvete, du är inte välkommen in till min kanal, så jag bara ha respekt för mig. Så bara så du vet, ha respekt för mig, du som inte skrev att jag inte ska snusa, du kan dra åt helvete bara. Ursäkta om jag svär, men det är inte bra att säga så. Tänk om man skulle säga så till dig själv, vad fan vill du? Så du kan bara fuck off. Så hörs vi i nästa video, peace out.